Tjena YouTube, varmt välkomna tillbaka till garaget. Felkodsläsare, 180 spänn från Temu. Funkar den? Ja, vi fick ju lite grejer från Temu här vi håller på att testa och den här blir jag nyfiken på, 180 spänn. Så den som vi testar idag står att det är en OBD2-läsare. Funkar på Most Cars från 1996 och framåt. Du kan stänga av Check Engine Light och du kan hitta orsaken till Check Engine Light och jättemycket mer funktioner. Så vi unboxar först och tittar. Använda manual. Ja, ganska utförlig. Jag skulle inte sätta mig och gå in i den för mycket. Och så har vi själva felkodsläsaren. Ja, funkar det här så är det ju helt fantastiskt. Kan man köpa en och liggande till varje bil sen. Jag tar med mig min iCarsoft. Har som referens. För den här vet jag att den funkar. Men du kan ju köpa typ, vad blir det? 15-20 stycken sådana här för en sån. Så det här blir spännande. Nu letar vi upp en bil som har någon felkod på sig. Här står min gamla T5 och skäms. Alltid batteriladdare på när ni felsöker. Så då har vi kopplat på. Jag ska koppla upp min Carsoft här lite snabbt och se om det ligger någon felkod i den som den gör. Annars så får vi fixa ett fel helt enkelt. Så en snabb koll här. 0 felkoder i den här. Så då får vi fixa ett fel. Så, vi kopplar ur luftmassemätaren. Ganska så vanligt fel ändå att de går paj. Nu måste jag nog starta den här för att sätta en felkod. Han gick bra utan luftmassemätaren här. Så vi ser om vi hittat någon, om det dykt upp någon felkod här. Yes, det dök upp en där. Vi vet redan vad det är, men vi ska se felkodsnumret och vad den här säger. ECM, så vi går in och kollar på här. Felkod. Här har vi den. Mass Airflow MAP MAF sensor. Flow to high. Flow to low. Här har vi en felkod och den heter 1300. Jag tror det är Volvos egna felkod som kommer upp här. Inte säker dock. Nu testar vi med Temu. Ja, vi pluggar in den här. Nu har jag aldrig någonsin använt den här, så vi har pejl neråt för setup och vi har pejl uppåt för batteritest. Okej för scan. Vi har ett batteritest bara för skojs skull, för nu är ju laddaren på. Battery measurement. Ja, 12,6 volt. Battery life. Så vi kollar den här. Det skiter vi. Laddaren är ju på så det. Jag vill gå in på setup bara för skojs skull och se vad som finns där. Language, units of measure och kontrast. Du kan ju garanterat ändra här om du vill ha typ så här amerikanskt eller europeiskt språk.
polska och kinesiska, finska, italiano, franska, engelska. Vi svarar engelska eller vad? Vi kör en scan och ser vad som händer. Detta är första gången så jag har inte övat någonting utan vi kör bara. Se om det börjar låta något i bilen. Ja. Så vi ser var var vi. Det kom en precis här nu och bröt oss lite. Jag tror det stod 45 felkoder i början. Kan vi gå tillbaka? Jag tror de kollar detta igen. Ja, vi får göra om det här. Vi kör en ny scanning här. Mina Carsoft hittade ju inga felkoder alls och när vi manipulerade luftmassemätaren så hittade den en felkod. Och jag har sökt den här bilen med Volvo Vida. Så det är inga fel på den här bilen. Så spännande att se. Här, nu står det 0 koder. Jag är ganska säker på att det stod 45 felkoder där. Jag trycker på read codes. Ja, här kommer upp en. Mass or volume airflow a circuit low. Dock har vi ett annat felkodsiffra här uppe. Men jag låter det vara osagt för att jag tror att den här felkoden som kommer upp här ska vara Volvos egna som datorn sätter. Vi har ju en annan på den här och en annan på Carsoften. Men bägge berättar ju samma fel i alla fall. Så vi ser om vi kan radera den här felkoden nu. Det ska gå att släcka koden. Sen kommer den ju tillbaka så fort vi startar bilen igen. Så press any key. Så vi läser koden igen här nu. Se om den är borta. Ja, den är borta. Det funkar ju då. Den funkar ju. I alla fall på denna felkoden. På denna bilen. Vi testar att göra en annan felkod då. Vehicle info har vi här med. Chassinumret. Den tänker kanske. Ja, det händer ju inte mycket alltså. Jag vet inte hur länge man ska vänta. Calibration ID. Live PCM-data. Men alltså den funkade ju. Ja, det gjorde den. Så vi riggar ett annat fel och så ni hittar det med bara för skojs skull. Plugga ur den här så länge. Den här behöver som motortvätt alltså. Så vi ser vad fan vi kan hitta på. Så pillar över en sprayda kontakt där, kommer åt. Vi borde få en cylinder misfire. Felkod. Vad gör med den här stackars bilen för er skull? Jädrar, den går dåligt. Så dubbelkoll med Carsoften först. Där har vi 2350 heter den koden. Injector 5, signal missing, signal too high, signal too low. Den satte fel kod på det direkt. Provar den här för 180 spänn igen.
Den var ju ändå så lätt att använda den här. Bara en knapp, okej. Noll kod funnit. Men det stod det innan med. Vi får trycka på läs. Yeah! Den kom upp. Injector circuit open. Eller stängd förmodligen. Cylinder 5. Vi hade ett annat nummer på denna med, va? Ja, det tror jag. Men fan, det är ju skitsamma. Det funkar ju. Så jag raderar den också då, så vi ser. Och så läser vi igen. Inga felkoder. Ja, jag är lite glad. Ja, vad ska jag säga? Den funkar ju. Det såg ni ju själva. 180 spänn. Fan, lätt värt att köpa en sån och ha hemma. Bättre än ingenting i alla fall. Ja, vad mer så att säga. Nu har jag inte provat detta på något annat mer än en V70 av N-modellen som ni kallar den för. Detta är en 2004 i alla fall. Och på denna bilen funkar den. Sen om den funkar på eran VAG eller på eran japanska bil, det vet jag inte. Till V70, den här modellen, funkar den i alla fall, och till de här felkoderna. Och vi har inte testat någonting annat förutom det vi har filmat i videon. Jag känner att jag inte vill lägga en hel dags arbete på att testa varenda system som finns och i flera olika bilar för en sån här felkodsdator. Men min ärliga åsikt är att den funkar och lätt att använda. Lätt värd 180 spänn i alla fall. Det var allt jag hade att bjuda på för idag, utan vi syns igen som vanligt i nästa avsnitt på YouTube. Ha det gött! Förresten, länk finns till den här i beskrivningen om det är så att ni vill tjacka en sån. Säkert någon rabattkod också kanske. Kanske kan få den för 50 spänn eller något. Och glöm inte att prenumerera. Långt in i skogarna, någonstans i Haboland.